16. Jesper Eriksson fint skickade in 1-0 i bortre krysset. Sedan så rullades ställningsförsvaret upp och Kristoffer Nordin får avsluta fram till 2-0 i matchminut 54. Sen började då bragdupphämtningen. Här är det Elias Engholm som inte är offside när han får ett lyft ifrån Fredrik Larsson och fintar ner Jon Karlsson enkelt och rullar in reduceringen till 2-1. Kvitteringen kommer i matchminut 77. Jonas Enander skickar in den till brorsan Marcus Enander och 2-2. Det var ett faktum där. Sedan trycker Villa Lidköping på och till slut är det Jonas Enander som kommer en mot en mot Martin Johansson. Kliver runt, skickar in 2 poäng till Söder, till Tellus som får en väldigt trevlig helg här efter denna bragdsegen.